Här blir Chris Morris, som är fotograf för Time Magazine, brutalt nedknuffad på golvet av en Secret Service-agent under Donald Trumps möte i Radford i Virginia. Det är när Morris ska dokumentera den aktion som afroamerikanska demonstranter från rörelsen Black Lives Matter gör under mötet som det inträffar. Demonstranterna har ställt sig upp och ropat no hate. De blir efter det utslussade från lokalen, och när Morris ska fotografera är alltså då han blir nedkastad på golvet av Secret Service-agenten. I was trying to go and cover the protest and I stepped 18 inches out of the pen and he grabbed me by the neck and started choking me and he slammed me to the ground.